alla mina raringar och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi äntligen börja virka. Så jag tycker att vi kör igång på en gång. Och idag kommer jag använda ett garn ifrån Järbo som heter Split. Sådär. Och till det här garnet så behöver vi nål nummer 7 där. Det som vi ska lära oss idag, det är att göra en uggla, luftmaskor och sen ska vi virka några fasta maskor. Så det är det vi ska lära oss idag. Det första man behöver göra när man ska börja virka, det är att göra en uggla. Och jag gör min uggla så här. Så, sen tar man den långa änden här. Och trär igenom öglan. Och där. Kan visa en gång till. Där har ni den lilla och den långa. Och den långa ska igenom öglan här. Så jag håller fast så. Och så bara igenom. Och dra. Och nu ska den här på nålen. Och då är det bara att trä igenom. Ta den långa änden och dra. Nu har vi den på. Nu ska vi börja göra luftmaskor. Och det jag alltid gör är att jag tar och snurrar 2 gånger runt fingret så. Tar nålen och garnet. Över. Över. Ta tag i änden här. Så är det bara att dra igenom här. Så har vi en luftmaska. Över. Ta garnet. Och dra igenom. Över. Och dra igenom. Nu har vi 3 stycken här och jag tycker att vi gör 15 stycken luftmaskor. Så, nu har jag 15 luftmaskor. Och nu ska vi göra 14 fasta maskor. Och hur man gör fasta maskor är ganska enkelt. Man börjar inte i den första här, utan i den andra. Det är därför vi kommer få 14 fasta maskor och inte 15. Så man trär igenom nålen här. Ta garnet. Och drar igenom. Drar igenom, eller tar garnet på nålen så man har 3 och drar igenom. Nu har vi vår första fasta maska. Tar vi nästa här. Tar igenom. Över. Går igenom. Hämtar garn och går igenom. Tar vi nästa. Går igenom. Och igenom. Så, nu fortsätter ni så här. Hela vägen till andra sidan. Och då, när ni kommer dit så kommer ni alltså ha 14 stycken fasta maskor.
Nu har jag kommit till sista maskan här. Och drar igenom. Nu har vi gjort 14 fasta maskor. Ser ut så här nu. Och nu ska vi ju vända. Och då gör vi en luftmaska igen så som vi gjorde från första början. Tar upp garn. Går igenom. Och nu vänder vi på arbetet. Och nu ser det ut så här på toppen. Då ska vi gå igenom första här. Och går igenom båda. Och går igen. Och så tar vi nästa här. Går igenom. Lägger på garn. Går igenom. Och går igenom bort. Så gör man så hela vägen bort. Så. Det är så man gör fasta maskor. Och när ni är klara. Så gör ni bara en. Oj. När ni är klara så gör ni bara en sån smygmaska som vi lärde oss i början. Så. Ta en sax. Klipp av. Och dra. Så där hörni, nu är dagens video klar. Och jag hoppas verkligen att den var till hjälp för er. Och jag vill bara avsluta med några peppande ord. Och det är, ge inte upp. För det är inte lätt i början att få rätt täthet på en gång. Det är inte lätt. Och gör om, gör rätt om det blir fel. Var inte rädd för att dra upp och börja om. Det är mänskligt att göra fel. Speciellt i början så är det inte lätt. Och ha tålamod. Ge inte upp, ha tålamod, gör om, gör rätt. För det är så värt i slutändan när man har suttit med testrutor och fått den här rätta tätheten. Är det någonting ni behöver hjälp med så finns jag här på YouTube. Så det är bara att kommentera ifall att ni behöver hjälp med någonting så hjälper jag er så gott jag kan. Glöm inte att följa mig på sociala medier. Tårtsdotter Living på Instagram och här på YouTube. Så syns vi snart igen.